Bra, hej! Jag tänkte presentera en tjej som är på besök här i Montern idag som är VIP-gäst. Hon heter Emily Boss och hon pluggar till hovslagare på Vången och är 19 år gammal. Och jag skulle vilja veta lite grann varför blev du intresserad av hovar överhuvudtaget? Jag var ganska intresserad av naturlig hästhälsa i helhet. Men så skaffade jag en häst som hade väldigt dåliga hovar som jag upplevde att ingen riktigt kunde hjälpa. Då tänkte jag, men då får jag väl försöka själv. Hur gammal var du då? Jag var 14 eller 15. Okej, okay. Så du har hållit på med, alltså varit intresserad av hovar sedan du var 14-15? Ja, oj, precis. Vad har du gjort under den här tiden? I början var det ju lite på nybörjare då. Jag läste mycket på internet och så gick jag några dagskurser, så blev det helgkurser, så blev det mycket föreläsningar. Om vad då? Helgkurser om barfota eller vad? Ja, det var barfotaverkning, det var lite skoning också, det var dissekeringar, det var hovundsfunktion helt enkelt. Och sen hästhälsa i helhet. Vad var det mer jag skulle fråga? Hur kom det sig att du ville hoppa på hovslagarutbildningen? Det var ju för att jag kände att på vissa ställen så tog det stopp med att bara kunna verka barfota hästar. Det finns ju hästar som deras ägare kanske vill sko av vissa anledningar eller kanske behöver sko av vissa anledningar. Eller kanske med sjuka. Så jag ville ha en bredare kompetens och också kunna få jobba med sjuka hästar. Hur jobbigt är det med smidet? Det lär man sig. Det är lite som att måla, tycker jag. Det är roligt att göra varannan gång. Typ att det är kreativt, eller vad menar du? Ja, precis. Ja. Det kan vara kul. Även om man kanske inte kommer använda det så mycket, så det är ett roligt hantverk. Det är roligt i alla fall. Ja. Inte bara jobbigt och svettigt och tungt och ett nödvändigt ont. Det är både och. Okej, men jag antar att man behöver ha ett intresse för det för att kunna gå hos lagutbildningen, antar jag. Smidigt är ju en ganska stor del av det, men inte den största. Så just, alltså, nej, man behöver inte vara jätteintresserad på smidigt för att kunna gå hos utbildningen, för det är så mycket mer än så. Men man måste vara beredd att lära sig, såklart. Ja, och ha en kropp som håller för att banka igen. Ja, är det tungt? Ja. Vad tror du om joggingskor? Tror du att det finns ett behov av det också? Ja, det tror jag absolut. Det är många hovslagare som inte vill sko en viss typ av hästar för att de behöver inte det eller för att det kanske inte är bra under vissa anledningar. Och det är väldigt många som är intresserade av hovs. Jag känner bara att kunskapen är kanske lite för låg på vissa ställen för att kunna rekommendera rätt hovs till rätt typ av häst. Då frågan, kommer du vilja hålla på med utprovning av joggingskor och hjälpa kunder med sånt? Ja, absolut. Jag tycker det är viktigt att även hovslagare kan det, för man träffar väldigt mycket människor. Finns det ett behov av det? Ser du liksom, ja, absolut. Kunder behöver det, eller ja, absolut. Det är många som behöver det och många som säkert också tänker bättre av att inte ha skor utan att gå bakåt i hagen och sen ha box. Exempelvis när man motionerar, för det är ofta det en del behöver, speciellt hovhästar. Kommer du bli en hovslagare som kommer hålla på lika mycket med skoning som barfotavärkning och ja, absolut. Barfotabots och så, tror jag? Ja, absolut. Skoningen, alltså, det är relevant för vissa hästar, men förhoppningsvis så kommer det bli mer och mer att sjukbeslag och att alternativa beslag kommer att bli mer normen. Som kanske har, visst allt har ju fördelar och nackdelar, men det är ändå väldigt mycket fördelar med exempelvis barfotabots. Sista frågan, bred fråga. Vad är det som är roligast med att jobba med hovar? Ja, jag tycker om att hjälpa hästar på olika sätt. Jag vill att hovarna är ändå det, något av det viktigaste de har. Och det påverkar hälsan så himla mycket. Jag vill kunna hjälpa dem att må bättre. Ja, det är väl det. Ja, tack så mycket. Vad kul att du kom. Det var det. Ja. Ha det bra, säger vi. Hej då.